tack så jättemycket. Känns hedrande och roligt att få vara här hos er. Jag kommer lite med andan i halsen, för så här är det ju när man får det här fina frågan från Sveriges statsminister om man kan tänka sig att ta sig an ansvaret att bli statsråd för högre utbildning och forskning och rymdfrågor och studiemedel, som är det som ligger i min portfölj. Så jag som hade varit en envis anhängare av det här med papperskalender, för det tyckte jag, jag var liksom inte, hade inte riktigt tagit klivet in i den där elektroniska kalendern. Utan papperskalender tyckte jag hade bra överblick och så. Den fick man snabbt lägga åt sidan. Och så får man en elektronisk kalender och man får fantastiska människor runt omkring en som där vi gemensamt åtar oss olika uppgifter som statsrådet jag själv ska uträtta. Nu hade man lagt in en liten promenad till er. Det är bra för... Ja, man hinner inte riktigt röra på sig lika mycket har jag upptäckt de här senaste 2 månaderna. Så jag är väldigt glad när jag får promenera. Bra för hälsan och folkhälsan. Men man hade inte lagt in tiden till promenaden. Så nu kommer jag anfådd. Men jätteroligt att vara här och tack för den möjligheten. Det här är ju en konferens där ni har valt en av de frågor som jag också sätter som högst prioriterad för mig som statsråd, och också en fråga som statsministern var väldigt tydlig med att jag fick ansvar för, nämligen kompetensförsörjning och hur högre utbildning och också forskning kan få en starkare roll i att kompetensförsörja Sverige. Det passar mig alldeles utmärkt. Det är dels som sagt utifrån den post jag fått i regeringen, men också så känner jag att jag går liksom igång direkt. Jag är nämligen gammal arbetsförmedlare. Det är mitt yrke. Så ja, det här känns jättekul. Klok tema. Jag tänkte börja säga någonting bara om det politiska läget. Vi har ju inlett ett historiskt regeringssamarbete i Sverige. Och jag tror att ni var många med mig som kände att det var ganska hög tid efter den höst som vi hade bakom oss. Vi har ju nu fått ett samarbete som jag är väldigt stolt över och som jag också tror på. Jag tror verkligen på att vi genom att samla politiska krafter i mitten på svensk politik, som vi har gjort nu med Socialdemokraterna, Miljöpartiet och ett organiserat samarbete med Centern och Liberalerna i riksdagen. Jag tror verkligen att vi kan hitta en god väg framåt för Sverige och alla oss som lever här. Vi klarar av att hålla högerextremismen borta. Det är viktigt för Sverige, för oss som lever här. Men det är också viktigt, tycker jag, inte minst utifrån den statsrådsportfölj som jag har fått. Som har ansvar för en fri akademi och en fri forskning. För det kan vi ju se bara vi tittar ut över Europa. Vi har både Ungern, Polen, Österrike till viss del. Det som händer när man liksom släpper in mer högernationalister och högerextrema krafter till makten är ju att det man ger sig på bland de första sakerna är det är fackliga rättigheter, men det är också fri press och fri akademi. Och för oss så, och för mig så är det väldigt viktigt att vi står väldigt starkt upp för det som är mänskliga rättigheter, men också fri media, fri akademi och fackliga rättigheter. Och vi har också hittat ett samarbete i mitten som jag menar kan fortsätta att lösa de problem som vi har, som vi ser i folks vardag, stora som små. Det är klart att vi har ganska goda förutsättningar. Vi har en jättelåg arbetslöshet, vi har en ekonomi som går bra. Men det finns ju fortfarande väldigt mycket kvar att lösa och göra bättre i Sverige. Och det vill jag försäkra er att liksom, vi går på högvarv nu inom regeringskansliet för att få på plats så mycket som möjligt som vi bara kan under den tid som vi har fått förtroendet att leda regeringsarbetet. Det handlar ju om att jobben ska bli fler, men också att de människor som idag inte har ett arbete ska kunna få kliva in och kunna ta ett arbete på arbetsmarknaden, men också att kunna bidra till att många som redan finns på arbetsmarknaden behöver fortsätta att bilda sig, att utvecklas, att kanske byta jobb mitt i livet och så vidare. Det handlar om en tryggare arbetsmarknad, men det handlar också om att vi ska öka jämställdheten, försöka få upp kunskapsresultaten i skolan, samtidigt som vi också måste ta oss an det som är stora utmaningar som
att klara av klimatomställningen, hälsoutmaningen, digitaliseringen och så vidare. Men lyckas vi med det här i den konstellation som vi har nu samlat ihop oss i mitten på svensk politik, i det januariavtal som vi har tecknat med 73 punkter som är vårt program för den här perioden, då menar jag att vi kommer att klara av att bygga ett modernare och ett starkare samhälle där vi kan ha bra välfärdsambitioner men också en trygg arbetsmarknad och där man får växa under livet och få kunskap. Det är liksom kunskap inte bara är för några få utan för alla. Jag har väldigt mycket papper här så jag får flytta runt lite här på. Så. Och det här med kunskap eller kompetensens roll i vårt samhälle så är det ju så. Ni har ju pratat om det hittills också här under dagen. Men arbetsmarknaden förändras ju väldigt, väldigt snabbt. Och det finns ju egentligen inga tvivel om att vi kommer fortsätta att bli mer avancerade. Den kommer bli mer automatiserad. Den kommer bli mer digitaliserad. Och kraven på löntagarens kompetens kommer ju skjuta i höjden. Och mitt i detta finns ju människor. Det får vi liksom inte tappa bort. Det är ju vi, du och jag, som finns här. Och ska klara av att finna vår trygghet och våra utmaningar och möjligheter i det här samhället. Men också befinna oss mitt i ett samhälle där behoven av ny kunskap för att möta både nationella samhällsutmaningar och globala samhällsutmaningar kommer att öka. Och jag tillhör ju dem som menar att det här kan vi ju inte möta liksom med dåliga villkor och låga löner. Utan vi måste ju fortsätta den väg som vi har slagit in på i Sverige. Och som har fungerat väl för Sverige som land. Nämligen att konkurrera med kunskap, kompetens, innovationer. En arbetsmarknad som har bra löner och schyssta villkor. Och den här grundplåten som är vårt kunskapssamhälle, det är ju inte en självklarhet utan det är ju någonting som vi ganska tålmodigt har byggt starkt under lång tid. Något medvetet politiskt som vi har gjort som land genom en rad reformer som har genomförts för att fler ska kunna utbilda sig och för att stärka samhället. Vi har ju faktiskt gått från en ganska, om man tittar på mina områden, en ganska elitistisk och ojämställd start för våra universitet en gång i tiden. Men sen så investerade ju en rad olika regeringar under 1900-talet och början på 2000-talet med ett väldigt starkt stöd i samhället i ökade möjligheter till utbildning på alla nivåer. Och det här har ju skapat en väldigt bra grogrund, inte minst för forskning och innovation. Och som jag menar har varit vägval som har lönat sig bra för Sverige. Vi har goda möjligheter att studera vidare. Vi har ett generöst studiemedelssystem, avgiftsfria studier i Sverige. Och bara det faktum att vi har gått från ungefär 17 000 studenter 1956 till att idag var sådär 400 000 studenter på våra högskolor och universitet. Och vi är ett litet land, men vi är faktiskt världslig. Vi producerar världsledande forskning. Och vi är också det land i världen som man jämför med vår BNP. Så är vi det land i världen som lägger mest på forskning och innovation. Och det tycker jag att vi ska vara stolta över. Så kunskap, det har ju blivit och är vårt främsta internationella konkurrensmedel. Och vi är faktiskt ett av världens mest innovativa länder. Men det är klart att vi inte kan luta oss tillbaka. Och det är också liksom temat på den här konferensen. Att vi måste fortsätta att utvecklas. För utan fortsätta investeringar i utbildning så kommer ju vår produktivitet och vår förmåga till innovationer att stå på spel. Idag till exempel, för att ta ett exempel. Idag till exempel så utbildar ju Kina fler ingenjörer än vad USA, Japan och Tyskland gör tillsammans. Och om vi inte lyckas med den här omställningen så kommer ju människor också fastna i jobb som inte erbjuder utveckling eller trygghet eller möjlighet att fylla på med kunskap. Och vi har också ett samhälle där information sprids allt snabbare och då behöver ju också utbildning finnas tillgänglig för alla ur ett mer demokratiskt perspektiv.
Och lyckas vi inte hålla ihop det här att människor... Men jag brukar formulera det på något sätt, på så sätt att oavsett liksom var du befinner dig i livet så ska du som individ kunna känna att om du behöver mer av utbildning eller bildning eller fortbildning eller vad det nu kan vara, mer lärande, så ska det vara möjligt att finna olika vägar fram i livet för hur du ska kunna få den här utbildningen och bildningen. Så att ingen ska liksom behöva känna sig ensam och övergiven i ett samhälle där allting går fort och det snurrar mycket olika samhällsförändringar omkring en. Och det kan ju vara olika saker. Jag kan tänka på min bror till exempel som, nu går vi tillbaka några år i tiden, men han utbildades ju, eller så här ska jag säga, han hade inte jättelätt för sig i skolan, slet rätt hårt. Till sist så valde han att komma in på byggprogrammet på gymnasiet. Och äntligen kunde han liksom hitta sin roll i utbildningssystemet. För här var han plötsligt riktigt bra på matematik. När han fick en uppgift där han visste vad han behövde ha matematiken till för att kunna liksom, ja, använda det som byggare. Men han gick ut då i ett Sverige där arbetslösheten steg så här. Byggbranschen liksom föll ur. Det här var på 1990-talet. Det var jättehög ungdomsarbetslöshet. Så han fick ju liksom aldrig klart sin liksom utbildning. Han fick aldrig sitt gröna kort eller vad det, ja, ifyllt. Men han hankade sig fram på olika jobb på olika ställen. Och sen när han var i ålder där han hade fått sitt första barn, då stod han inför att där han jobbade, de behövde liksom säga upp folk. Och han behövde ta sig vidare på något sätt. Och då hittar man en variant, någon form av lärlingsutbildning tror jag, som man hittade i överenskommelse med de fackliga organisationerna, hans tidigare arbetsgivare och hans nya arbetsgivare. Så han kunde utbilda sig till golvläggare. Och det är han än idag. Mycket stark och stolt golvläggare. Och så skäller han stora syster på honom för att han är typ mindre än vad jag är. Lite senare och lite mer vältränad. Och han kastar upp de där matterullarna på axeln och drar iväg. Så han kommer ju inte, hans kropp kommer inte hålla hela livet, säger jag till honom. Så han kommer säkert behöva utbilda sig igen. Men det kan ju vara allt från den situationen till att man... inte minst vi som är TCO-are. Nej, men inte minst i de yrkena som vi, många av oss, representerar. Där man faktiskt har satsat på en akademisk utbildning och tagit studielån. Men känner att arbetet förändras. Vi har ju vi har ju liksom ganska starka och stora statliga arbetsgivare. Jag kan tänka på förändringarna som Arbetsförmedlingen nu står inför. Där man... som individ kan känna att man blir utlämnad eller man behöver fylla på med kunskap, kanske ändra inriktning och så vidare. Och då behöver vi ju ha ett utbildningssystem där också, även om man en gång har en högre utbildning, att man faktiskt med en bättre lätthet och en större möjlighet än idag kan fylla på med en kortare kurs eller i samarbete med sin arbetsgivare hitta vägar framåt så att man känner att ja, men det finns en framtid, ett hopp också för mig. Jag tror att det är jätteviktigt. Utan de satsningarna så kommer vi bara ge bränsle åt sånt som är populism och att man inte har någon tilltro varken till liksom vår välfärd eller vårt demokratiska samhälle. Så ja, dels utifrån individperspektivet men också utifrån den position som Sverige är som kunskapsnation så menar jag och regeringen att det är helt rätt att fortsätta investera och göra det möjligt för fler än idag att studera vidare och bidra till ett starkare samhälle. Om vi hittar de här rätt politiska åtgärderna så kommer ju det här att vara till gagn för både Sverige och de människor som finns här. Men som sagt, då behöver utbildningssystemet hänga med. Det kommer inte, som jag beskrev, det har ju inte ens räckt med att man har en utbildning i ungdomen som räcker i livet. Och det där blir ju ännu mer
en ännu större och tydligare omställning, tror jag, inte minst för grupper som redan har en akademisk utbildning. Och också där så kommer det inte vara så att det där utbildningen som man en gång satsade på kommer räcka genom hela livet. Jag kan ta något ytterligare exempel som handlar om digitaliseringen. Jag besökte Örebro universitet. Jag är ju från Örebro län. Jag är från Hallsberg i Örebro län. Jag har ju pratat på en stund här, så ni kanske hör att jag gnäller lite på i. Det får man ta. Men i alla fall, jag besökte Örebro universitet och deras AI-kompetens, alltså artificiell intelligens, där man har liksom spjutspetsforskning på Örebro universitet. Men det är en tillämpad forskning, för man gör det i samarbete med till exempel Epiroc, som ett stort företag i regionen, där man har identifierat att de som jobbar här, de behöver få liksom mer utbildning i kortare kurser i sån artificiell intelligens, i hur man kan underlätta arbetet och göra arbetet mer effektivare när man bygger och borrar i väldigt... Jag skulle behöva lite hjälp här. Det var exakt liksom de här jättestora borrmaskiner. Ja, så. I gruvor. Ja, och där man har hittat ett sätt där både Epiroc får liksom påfyllnad av den kompetens som de behöver för sina anställda, men där också universitetet får fortsätta att testa och utveckla den både forskning och användning i det som är AI-kompetens. Så det där är ju spännande och kommer säkert behövas på fler områden om vi klarar av att hantera detta rätt. Säga någonting om det här januariavtalet ändå som vi har slutit, de här fyra partierna. För att det är klart att jag kan stå här och berätta om alla fantastiska saker som jag skulle vilja göra som statsråd och som ansvarig för detta regeringen eller så. Men det viktiga är ju att jag också kan känna att, eller jag vill kunna ge er ett hopp om att vi också faktiskt kommer kunna leverera på en del av de saker som jag talar om. Och det bästa sättet att ge er de beskeden handlar om att det januariavtal som är 73 punkter som vi har slutit mellan fyra partier i svensk politik, det är ju den riktning och den styråra som i mångt och mycket regeringen har på sitt bord. I detta så finns det egentligen alla de ingredienser som jag har pratat om här. Vi har dels den punkten som handlar om att möjligheten att vidareutbilda sig eller omskola sig högre upp i åldrarna, och att vi faktiskt ska ge mer generösa villkor för det i studiemedelssystemet. Det är en sån sak som jag kommer att leverera på. Och där kommer vi ju att behöva titta på sådana delar som kanske hur högt upp i åldrarna kan man ta studiemedel. Idag kan man ju ta studiemedel om man studerar på heltid 75% eller 50%. Kan man behöva liksom titta på om det finns någon mindre, att man behöver ta studiemedel för en mindre del. Ja, och så vidare. Det finns en hel del olika saker där. Jag har ju också fått förmånen att få ta emot en utredning som heter Styr- och resursutredningen, som handlar om hur man dimensionerar högre utbildning och forskning. Den är nu ute på remiss, och jag hoppas att ni som har möjlighet tar chansen att svara på den remissrundan. För det här är en stor, viktig och tung utredning, och utifrån hur den här remissrundan landar och vad vi får in för olika inspel här, så kommer vi också kunna samla ihop oss i regeringen och se vad är det som vi kan leverera ytterligare på när det gäller styrresursutredningen. Men här har man ju en del spännande förslag som jag tycker, som handlar om att reglera i högskolelagen att i utbildning så ingår också fortbildning och vidareutbildning. Det tycker jag är intressant. Det finns också det här att tydliggöra lärosätenas ansvar för yrkesverksammas fortbildning. Och i detta kan man ju liksom ana sig att det gömmer sig kanske mer av kortare kurser och lite sådana saker. Dessutom så föreslår den här utredningen en minskad andel av prestationsbaserad resurstilldelning för att främja det här. Och det tror jag också är ett intressant förslag att titta vidare på. Och
Så både liksom januariavtalet men också de utredningar som finns och som knyter an till det som vi har kommit överens om i januariavtalet är ju väldigt viktiga underlag för att ta vidare så att jag faktiskt kan leverera på det som är viktigt för omställning. En annan del som finns väldigt tydligt utskrivet i januariavtalet, det är att vi ska tillgängliggöra högre utbildning i hela landet. Och det handlar ju helt enkelt om att säkra kompetensförsörjningen i hela vårt land. Vi vet att vi har framgångsrika högskolor och universitet runt om i Sverige som faktiskt har lyft hela regioner. Och det har stärkt möjligheten att man kan leva och arbeta i alla delar i vårt land. Det här måste vi fortsätta att jobba med för att vi vet att vi behöver ha till exempel fler utbildade och kunniga lärare i våra skolor. Vi behöver fler utbildade läkare och sjuksköterskor och i många fler yrken än så, ingenjörer och annat. Och det här är ju personer och yrken som finns i hela vårt land. Vi behöver ju ha lärare precis lika mycket i Grums kommun som i Stockholms kommun. Och både svenska företag och kommuner och regioner letar ju i mångt och mycket efter ny och kompetent personal som ska kunna ta de här jobben. Och om man till det också lägger att mycket av industrin som vi bygger vårt välstånd på, inte minst titta på skogen till exempel, ligger ju utanför våra universitetsstäder. Och därför måste man ju också kunna se till så att man kan utbilda sig i hela landet där jobben finns och där man själv bor. Så för att säkra det här starka samhället så måste vi fortsätta att satsa på både utbildning och forskning i hela Sverige och inte liksom bara i de här tidigare gamla universitetsstäderna. Och det här är som sagt en viktig politisk prioritering för oss. Och högskolan är en väldigt central del i detta. Vi har pekat ut tillsammans i januariavtalet att vi behöver jobba mer med distansutbildning. Och det tror jag själv väldigt mycket på. Och vi vet också från vårt eget arbete men också andra delar i världen att inte minst på de allra glesaste områdena så är det ju så mycket effektivare om du kan hitta en person som redan bor i en mindre ort eller ganska liksom längre ut på landsbygden som kan tänka sig att fortsätta att utbilda sig i högre utbildning. För att då är sannolikheten att man faktiskt stannar kvar där så mycket större än om du behöver flytta fram och tillbaka. Sen så om ni följer med det här med utbildningspolitiken så vet ni att när det gäller distansutbildningar så måste vi fortsätta att jobba med att man faktiskt, om man börjar en distansutbildning, att man också genomför den och avslutar den. Det beror lite på, men vi kan ha lite högre avhopp när det gäller distansutbildningar. Men vi har också sett att om man kopplar den här distansutbildningen exempelvis till ett lärcentra där man ändå kan hitta, liksom, även om man jobbar mycket på distans så kan man ändå hitta en studiegrupp eller en miljö där man träffar andra. Då är ju sannolikheten större att man faktiskt också fortsätter med sin distansutbildning. Så både distansutbildning men också lärcentra och möjligheter att kunna jobba och studera samtidigt är viktiga delar i det här pusslet som vi ska lägga för att stärka kompetensförsörjningen. Om man ska säga någonting om när det gäller styrresursutredningen som ytterligare som jag också tycker är spännande som handlar om kompetensförsörjning av det som är liksom de stora yrkesgrupper, inte minst i välfärden, så har man ju ett förslag här om att vi ska liksom ange ett mål, ett antal om examina för till exempel sjuksköterskor och lärare och läkare. Och det kan ju vara ett sätt att liksom styra högre utbildning i en bättre dimensionering. Det som jag tror och också vill jobba vidare lite till och med, men som kanske inte är lika tydligt i den här styrresursutredningen är ju det som handlar om samverkan. Men därför är det viktigt att man svarar på den här remissrundan. Men däremot, jag har besökt ett antal högskolor och universitet nu. Örebro, Karlstad, KTH, Umeå, Högskolan i Väst.
Jag vet att jag har några kvar att besöka. Men alla de arbetar ju på olika sätt med samverkan i det omgivande samhället. Alla de vittnar om vilken förstärkning det har varit för liksom utbildningens kvalitet, för sin liksom etablering. KTH till exempel är ju liksom det är ett stort, starkt, gammalt universitet, men har ju liksom intimt förknippat med sin samverkan med de riktigt stora, var riktigt stora industriföretag. Medans andra som Karlstad universitet har valt sin typ av samverkan som är mer kanske regional och så vidare. Men alla jobbar med samverkan på olika sätt. Så att, och det där tror jag bara är någonting som vi har liksom fortsatt att vinna på. Att se till så våra högskolor och universitet fortsätter att samverka med det omgivande samhället. Dels för att man faktiskt ska kunna knyta det närmare både en regional, både nationell och regional arbetsmarknad, men också för att bryta en del av den snedrekrytering som fortfarande finns på våra högskolor och universitet. Det är fortfarande dubbelt så vanligt om du läser på högskolor och universitet att dina föräldrar har en akademisk utbildning med sig än tvärtom. Men också här finns det ju spännande saker att lära oss av. Högskolan i Väst som jag besökte, det är den högskola och universitet i hela landet som har högst andel studenter som kommer från hem där man inte har en akademisk tradition. Och de säger själva att de tror, de är inte helt säkra, det var lite roligt när jag ställer frågan, men de säger själva att de tror att det har att göra med att de har gett en bostadsgaranti och att de har jobbat mycket med arbetsintegrerat lärande. Och det där kan jag bara liksom känna att man relaterar till lite själv. Jag kommer själv från en familj där varken mina föräldrar eller far eller morföräldrar har läst på högskola eller universitet. Jag har gjort det. Men jag vet ju, och mina föräldrar stöttade och tyckte det var bra ungefär. Du som har fått lite läshuvud i familjen, det är klart du ska använda dig av det. Men jag vet ju också att de tyckte ju att det hade varit bättre om jag hade valt en utbildning som var kanske så här sjuksköterska till exempel. För då kunde de se, vad är det hon ska göra nu på den där högskolan? Jo, hon ska utbilda sig sjuksköterska. Det är ett yrke, det är någonting man får ett jobb till sen. Så när jag sa att jag skulle läsa statskunskap så hade de... de hade inte riktigt grepp. Vad ska hon ha det till? Och det där tror jag också man ska tänka på. Dels att vi, om man vill stärka högre utbildningsroll i kompetensförsörjning, att man faktiskt får fler som vill och väljer att läsa utbildningar som vi har brist på, till exempel lärare och sjuksköterskor eller vad det nu kan vara. Att det där är liksom, samtidigt som man liksom vill hitta de här, för det finns ju ungdomar som har riktigt bra betyg men som från sina gymnasien, från gymnasiet, men som inte kommer vidare i högre utbildning. Om vi liksom ska hitta de där broarna över, ja men det kanske inte är, det kanske är ett lite lägre tröskel att faktiskt kliva in på en utbildning som de som man har runt omkring sig förstår ungefär vad det är man ska ha till. Det var i alla fall högskolan i Väst liksom lite tänk där. Ja, jag kan ju prata på ett tag, men jag ska avsluta lite, avrunda lite här. Och överhuvudtaget om vi ska få högre utbildning och universitet att ta en än starkare roll när det gäller kompetensförsörjningen, så tror jag att man också måste jobba vidare med liksom akademin i sig. Om vi nu vill ha en utbildning som ska vara tillgänglig för alla och man ska inte hindras av varken geografi eller klass eller kön eller så, så måste vi fortsätta att arbeta på våra högskolor och universitet för att stärka anställningstryggheten helt enkelt. Och, och att vi får ha liksom riktigt bra och goda villkor att vara student, men att också vara anställd forskare och så vidare på våra högskolor och universitet. Och då behövs det ett aktivt jämställdhetsarbete. Det är verkligen inte avslutat. Man kan ju tänka att vi har ju tagit oss en bit. Betty Pettersson från Visby, hon var den första kvinna som skrev in sig på ett universitet i Sverige. Det var 1872. Då fick hon kunglig dispens. Det behövde man ha för att som kvinna få skriva in sig på universitetet. Och hon fick en del hån från sina manliga studiekamrater. Så vi har ju tagit oss en ganska lång bit ändå. Och vi har i
decennier haft fler kvinnor än män på våra högskolor och universitet. Det är faktiskt så att vi skulle behöva fler män som väljer att bli lärare och sjuksköterskor. Men trots att vi i decennier har haft fler kvinnor än män på våra universitet, så är vi fortfarande bara en fjärdedel av kvinnorna som blir professorer, som tar sig liksom hela vägen fram. Och jag tror att det där har någonting att göra att vi också är en sektor där det är mer otrygga anställningsförhållanden inom akademin än på andra områden. Det ligger ju en del i själva meriteringssystemet, men jag tror att det finns saker där som man behöver fortsätta att jobba med för att man dels kvinnor ska ta sig fram, men också personer som kanske inte kommer ifrån en akademisk miljö. Så det tror jag att vi måste fortsätta att jobba vidare med. Så ja, vi kan ju verkligen inte luta oss tillbaka. Har ju massor med spännande att ta oss an. Samhällsbygget är verkligen inte färdigt. Jag tycker att jag redan har hittat en liksom bra olika möten med flera av er som finns här idag. Men jag skulle vilja säga att ni som finns här idag, inte minst TCO, är oerhört viktiga för att fortsätta vara och driva på, för att vi också behöver ha en bra omställning, och att det ska finnas genom hela livet och att det ska finnas för alla, oavsett hur mycket utbildning du faktiskt har med dig. För det kommer vi behöva för att klara både dagens och framtidens arbetsliv. Ja, tack! Ja.